kan vara det. Jag vet inte. Sa den ingenting? Nej, den gjorde inte det. Konstigt. Det tycker jag med. Kom så går vi in i din säng. Bergström. Var det du som ringde nyss? Va? Nej. Jag sov. Du väckte Johan. Han har skola imorgon. Klockan är ju snart 4. Borde inte du gå och sova? Är du ensam? Hur mår du? Som jag förtjänar, antar jag. Ja. Och hur går det med kursen? Kursen? Som du håller på med just nu. Jaså, den, ja. Så jävligt kul. Nu sitter man mellan 9 och 5. Som en jävla skrivbordsniss. Hur tror du det känns? Du är i alla fall inte en arbetslös polis. Ja, tack. Du hämtar väl Johan imorgon? Mm. Ja. Försök gå och sov nu. Är du ensam? Thank you.
Annika? Ja? Träffade inte du den där Per Jonsson på Finansdepartementet för ett tag sedan? Jo, just det. Jag skulle kolla hans koppling till Stavre. Han är död. Stavre? Nej, Jonsson. Enligt polisradion kastade han sig framför ett T-banetåg för en timme sedan. Kastade han sig framför? Du, kan inte du ta randa ihop en första sida? Drama på Finansdepartementet. Finanshaj ligger bakom. Ja, du vet. Alltså, vänta ett tag. Per Jonsson, han är en liten underhuggare på budgetavdelningen. En suppliant i Stavres styrelse. Jag menar, han är en bifigur. Det här kanske inte alls har något med finansen att göra. Du får väl spekulera lite, insinuera. Tänker inte spräcka min story nu. Det är för tidigt. Jag måste få gräva lite mer. Jag kan inte bara gå ut med Stavres namn utan täckning. Skit i det då. Kalla honom finanshajen, insidermannen eller vad fan som helst. Ja, texten kan du hålla hur luddig som... Jag har arbetat på det här materialet i 3 månader och jag vet att jag är nära. Men släpper du den här storyn nu så är hela mitt arbete bränt. Jag måste få minst en vecka. Okej, 48 timmar. Sen ska materialet ut, det spelar ingen roll vem som skriver det. Kjellson? Är det statssekreterare Kjellson? Vem talar jag med? Annika Strömberg, Kvällspressen. Vad jobbade Per Jonsson med? För det första är klockan 6 på morgonen. För det andra så går det bra att boka en tid hos min sekreterare. Per Jonsson är död. Han kastade sig framför ett tunnelbanetåg i morse. Kan händelsen ha med hans arbete på finansen att göra? Jag tänker inte... Det är delning snart. Och så vitt jag vet så var Jonsson väldigt insatt i det nya ränteupplägget. Adjö. Vad var det? Ja, Jonsson. Måste han ringa mitt i natten? Han kastat sig framför ett tåg. Det är oförskämt. Var ska du? Jag måste ringa Blom. Ja, men klockan är ju bara 6. Radio Stockholm har varit i kontakt med Per Jonssons närmaste chef på Finansdepartementet, departementsrådet Egon Blom, för att få en kommentar till den tragiska tunnelbaneolyckan i morse. Blom beklagar men vill i övrigt inte kommentera själv. Tråkig historia, Blom. Med Jonsson. Som sitter med välbetalda arbeten. De har liksom villa och tjänstebil, plastkort, allt. Och ja, de har ännu inte åstadkommit någonting av bestående värde. Som vi har. De har i alla fall en ordnad ekonomi. Ett tryggt liv. Vad fan, jag har en hyreslägenhet i Blackeberg. Jag har skulder, jag har en begagnad bil. Alltså, det är 10 år som departementssekreterare. Och jag har varit med och skriva lagar som byggt upp samhället. Och så sitter jag då med... en lön som är långt under en sån här vd-sekreterares. Begynnelselön, alltså. Vilken jävla kris det är. Det är vad det handlar om nu. Ja, fy fan, Egon. Du har verkligen lyssnat. Det ska du ha tack för, utan pekpinnar. Nej du, nu tar jag och bjuder på gravel och så får vi vara slut. Skål och adjö, Egon. Skål och adjö, Egon. Nej du, nu tar jag min grad och sen får jag slut. Och sen får jag slut. Skål och adjö, Egon. Hur är du fatt? Mår du inte bra? Nej, jag stod och funderade bara. Du vet, man har satt här. Kanske skulle ha gjort något.
ställt upp på oss. Men du kan ju inte ta på dig skulden för Pers handlande. Det kan ingen av oss. Även om det känns för jävligt just nu. Men vi måste koncentrera oss på hur vi ska lösa Pers uppgifter. Vi var ju rätt pressade redan. Och det här lär ju knappast... Hur har du pratat med Lindgren? Ja, som hastigt. Han är på väg hit. Hur tog han det? Ja, som vanligt höll jag på att säga. Han var rätt formell. Beklagande. Men han har ju huvudet fullt med busten och... Förlåt mig, finansministern. God morgon. Hur är det igång? Ja, man är lite chockad. Absolut. Har du varit i kontakt med hustrun? Nej, inte än. Jag ville komma hit först. Bra. Ja, det här dödsfallet kommer förlov sagt förbannat olämpligt. Ja, vi har ju delningen snart och så vitt jag vet så arbetar Jonsson med en mycket viktigt material. Och i nuläget så är det förbannat olämpligt om pressen... Ja, de vet redan. Inte bitter. Ja, så ska de börja snoka. Spekulera och föra fan också. Ja, hur gör vi då? Jag föreslår att vi ligger oerhört lågt med Jonssons del i budgeten. Vår policy måste vara att han inte jobbar med några väsentliga bitar. Just det. Vi tonar ner hans arbete maximalt. Ja, kopplingen till finansdepartementet är förbannat olycklig just nu. Ja. Lars E. Jag vill att du håller ajour med utredningen. Och så informerar mig om allt som kan ha politisk betydelse den. Så ser du till att Jonssons avsnitt, hans arbete, kommer igång så fort som möjligt. Är det klart? Ja. Jag ska se till att skaffa fram Jonssons material. Bra pojkar. Kör vi det här. Hej, god morgon Sune. Har du kvällstidningarna med dig? Var är alla? De arbetar. Du förresten, nu måste ni till rättsmedicinska. Farström ringde. Det gällde någon självmord. Och vad då? Ja, vad har krim med självmord att göra? Det sköter ju vaktdistrikten. Dessutom ska jag sitta bakom skrivbordet. Det är där jag hör hemma. Enligt Rune. Mm, det är bara du här. Jaha, då duger mamma. Åker du nu, eller? Det är så jävla bråttom. Ja. Du, hur tar du dit förresten? Hur så? Ja, du tänker väl inte sätta dig bakom ratten i det där tillståndet? Nu, det var ett tag sedan. Hur är det med dig? Vad kul att se dig. Jaså? Du, det gäller det här självmordet i tunnelbanan. Jaha. Ja, just det. Den här kroppen hade alltså träffats av loket i luften och sen kastats mot perrongväggen och sen studsat tillbaka mot tåget igen. Och sen kluvits från skrevet och hela vägen upp. Huvudet hade avskilts från kroppen, vilket är väldigt ovanligt.
Vid de flesta tunnelbaneolyckor så brukar kroppen åka in under tåget och mer eller mindre mala sönder. Så icke i detta fall. Men det är inte det avhuggna huvudet i sig som är mitt viktigaste resultat. Vid obduktionen så har något mystiskt upptäckts. Hemorrojder? Två tunna plastflisor har påträffats på vardera sidan av offrets huvudhalvor. En tredje satt fastkilad mellan andra och tredje nackkotan. Vad som fick mig att ta kontakt med Krim var att alla tre flisorna låg i samma projektilbana. Det innebär att de hade samma vinkel i relation till skallbasen. Det här gick de minst. Där. Någon mer ingående förklaring till fenomenet kan jag inte ge. En av flisorna gick in här. Och huvudet kapades exakt där. Ja. Är det här Jonssons skalle? Nej, det där är en pensionär som har legat över 3 månader. Motsvarande material fanns varken på tåget eller i övrigt på banvallen. Och jag har aldrig sett något liknande förut i alla fall. De kan inte komma från någon tidigare händelse. I så fall var Jonsson en medicinsk sensation. Var och en av de där flisorna är direkt dödande. Knappast självmord alltså. Knappast. Men om inte huvudet hade klippts av exakt vid den här punkten så... Ja, så hade det faktiskt varit det perfekta självmordet. Det perfekta mordet menar du? Hej, kan jag hjälpa till? Ja, det ska ligga ett kuvert till mig här. I vilket namn? I Paulsson. Paulsson, ett ögonblick. Där har vi det. Varsågod. Bergström, kriminalpolisen. Jonsson, Per, lämnade ett brev på perrongen där han angav spelskulder som orsak till sitt handlande. Han spelade tydligen inte bara på Solvalla utan på spelklubbar också. Ja. Ja. Men det... Ja, det... Det rörde sig aldrig om några större summor. Han hade det hela under kontroll. Det var mer som en hobby. Vem kan han ha lånat av? Inte en aning. Inte hur mycket heller. Men... Du visste om att han hade spelskulder? Nej. Misstänkte du aldrig att han hade bekymmer? Nej. Ja. Nu de här senaste månaderna så... Ja, han... var lite annorlunda. Jag vet inte riktigt hur jag ska förklara det. Jag tänkte inte så mycket på det då som jag kanske borde ha gjort. Du har inte ett glas vatten.
Jo, på vilket sätt hade Per förändrats? Hur lade du märke till det? Ja, ofta sena telefonsamtal. Så arbetar han med sin dator på kvällarna. Ibland långt in på nätterna. Ja, för sig var väl inte det något märkligt. Jag tyckte nog att det var lite ovanligt ofta den sista tiden. En gång så skrek han i telefon. Det var inte likt Per. Inte? Nej. Nej, han var... ska säga, han var en lågmäld person. Jag frågade honom på morgonen. Men då viftade han bara bort det och sa att det berodde på stressen inför delningen. Delningen? Ja, delningen betyder att texten till nådiga luntan måste vara klar till den interna regeringsberedningen. Ja. Hur ofta spelade Per? Det ökade. Varje helg var det trav och så spelklubb. Någon gång i veckan. Ja. Förr var det bara någon gång i månaden. Han hade ett spelsystem i datorn. Du, kan han... du lösenordet? Förlåt. Alltså för, så att man kan komma in i datorn? Nej, jag kan ingenting och sånt där. Nej, då vill jag nog ta med mig datorn om det är okej för dig. Ja, visst. I alla fall departementet så. Det var väl bra. Han hade disketterna i skåpet där. Mm. Är det låst? Ja, det antar jag att det är. Du kan inte kombinationen? Nej. Men jag skickar hit någon som tar hand om det. Så. Jag fattar bara inte att han tog livet av sig. Jo, alltså, Per tog inte... Vem är du? Jag är här och hämtar datorn. Det är min pappa. Ja, jag vet det. Han är inte här, han är död. Kalle, kom här. Han vill ha pappa han. Just det. Han var det. För arbetsveckande beteende. Vad fan, jag var ju pissnödig.
Tjena snuten, läget. Fan, jag känner inte igen mig. Tjoffa, kom inte ihåg. Du, vänta för fan. Du, jag ska bara snacka lite. Jag såg en grej i morse, snubben i femman där. Jo, fan, jag såg att du var inne där i femman, va? Den där snubben bodde. Han som mulade tunnelbanan, vet du. Du, jag var där. Jag var alltså på perrongen när han dog, va? Ja, du, de var två stycken. Jo, för fan, jag är nästan säker på det, va? Det var så här, va? Jag skaffar några stark bärs och så kan vi snacka. Ja, för fan, inga problem. För fan, en annan är inte av i. Du stannar här nu, okej? Okay? No problems. No problem. Känna igen honom. Känna igen. Han hade paraply. Och det är klart att... Törstig. Jag tyckte du sa det snöade. Snöade. Vad skulle han med paraply till om det snöar? Fan vet jag. Det snöar gjorde det i alla fall. Ja, nej. Jag tänkte bara att det var någonting som var bra för dig att veta. Ja, men det är ju ingen jävla källare. Men... Killen som mular. Och... Du, har du barn? Både jag och nej. Vad menar du med det? Både jag och nej? Ja, jag har några unga. Men det där med familj, det är inte riktigt min hemmock. Ja, då har man alltså inga ungar, fattar du? Hur fan fixar du det då? Hur fan fixar du det då? Vad fan, du får det låta som om det vore synd om det, va? Va? Fan, jag vill ha det så här, fattar du det? Jag gillar det. Visst, inte fan är det skärrat hon precis. Men man är ju fri. Va? Man kommer och går som man vill. Ingen jävla 9-5 här inte. Vill man ha något så går man till socialen. No problems. Hur gulliga som helst. Nej. Hur fan skulle samhället klara sig utan oss? Några måste alltid vara längst ner för de andra ska känna sig lite bättre. Eller hur? Fattar du vad man menar? Ja. Kanske det. Ja, schysst. Nej, för fan. Alla kuggar måste finnas. Annars stannar skiten. Eller hur? Ja. Antagligen. Jag får titta i tidningen. Tack.
God morgon, Jonsson. Portföljen. Tack. Kan inte kontrollera innehållet? Jag tror inte ni skulle försöka lura dem som ska ha den här väskan. Nu ska jag eskortera er till nästa tunnelbanestation. Där kliver jag av. En annan person kliver på. Det är han som ska ge er pengarna. Det är allt jag vet. Allt jag vill veta. Sune! Sune! Vad har du varit? Rättsmedicin, vet du. Det var ju förmiddags. Rune, vi pratar med dig. Ja, vad är det nu då? Ska man blåsa i ballong eller? Du, det behövs nog inte. Skynda, han väntar. Du, hur vill du snacka? Innan du så mycket som hinner dra efter andan så ska du hålla käften stängd och bara lyssna på mig. För det jag säger nu, det kommer jag att säga bara en gång. Du är ny här på tjänsten, men du är inte ny i huset. Du har en lång erfarenhet. Du fick ett uppdrag, ett enkelt, entydigt uppdrag. Du skulle kontakta rättsmedicinska om deras undersökning av tunnelbanegrejer. Och därefter beger dig tillbaka hit. Och även med generöst tilltagna tidsramar så borde du varit tillbaka här efter 2 timmar. Bakom ditt skrivbord. Där du hör hemma numera. Istället så uppenbarar du dig nu. Och vilket check. Om du i fortsättningen inte gör exakt vad du blivit tillsagd. Och ingenting annat. Så kommer jag att sparka dig härifrån fotar innan du hinner stava till det. Är jag tydlig? På order av din sekreterare åkte jag till rättsmedicinska. Fahlström gav en detaljerad redogörelse för händelsen på T-banan. Med utgångspunkt från hans informationer förhörde jag Marie Jonsson. I hemmet fanns en dator. Den här. I datorn fanns en spärrad fil som Jonsson enligt filens datum och klockslag hade arbetat med ett par timmar innan han befann sig på T-banaperrongen. Filen var spärrad. Jag ansåg att filen borde undersökas och tog med mig datorn. På väg från lägenheten gjorde jag ett kort förhör med en A-lagare för att få veta vad han hade sett på T-banan den aktuella morgonen. Han kunde i och för sig inte identifiera den andra mannen han sett på perrongen utan kunde bara ge en vag beskrivning. Men den bekräftar ändå närvaron av vad som sannolikt var mördaren. Är jag tydlig? Om du någonsin talar till mig på det där sättet en gång till så behöver du inte bekymra dig om och ge mig sparken!
Är Thomas tillbaka? Ja, det tror jag. Jag ber honom komma hit. Ja, det ska jag göra. Du, vänta. Ett departementsråd Blom har ringt. Ska jag ringa upp honom? Jag gör det, tack. Finns det någon då? Ja, sån här. Tjena. Det vanliga. Nej, jag hoppar över dagens. Borde du inte ha lite käk till? Förmodligen. Sune är allt som det ska. Egentligen är väl ingenting som det ska, men det är väl så det ska vara. Så då är väl allting som det ska vara, eller hur? Ja, visst. Du, jag har lite att göra. Jag kommer tillbaka sen. Gör det. Skål. Sätt dig. Klockan är 7 och teatern börjar om en halvtimme. Johan är hos mormor och jag ville bara kolla att du har det bra och inte sitter och oroar dig för mycket över din son som du skulle ha hämtat för 2 timmar sedan. Du är ju helt hopplös. Sune, du har faktiskt en son. Gemensam vårdnad är inte bara en check en gång i månaden. Johan behöver... Lägg av. Du, det har varit jävligt stökigt. Jag ber om ursäkt, jag missade, jag har klantat mig, jag vet, men det har hänt en jävla massa idag. Ja, bakom skrivbordet. Kul. Jag måste gå nu. Med Anders. Men hur så? Vi hörs. Lena. Ja? Jag har det så trevligt. Detsamma. Hej. Hur är det? Ska du inte ha den här? Jo, för fan. Jag är sjuk av oro bara. Vad är det, Sune? Alltså, Lena träffar sin gamla kille. Hon har gjort slut? Nej. Utan... Alltså... När hon bröt upp från honom. Så lovar hon att träffa honom efter 2 månader. Han har liksom gett henne den här tiden. Han har liksom gett henne den här tiden för att hon skulle känna efter om hon fortfarande vill lämna honom. Ta det lugnt, det är klart hon kommer. Jo visst, men du... Tänk om hon upptäcker att hon fortfarande älskar honom då? Så illa har ni väl inte haft under den här tiden? Eller hur? Nu, ta ett bord där uppe. Så bjuder jag på en löjrom och en snaps. Okej?
Hej. Hur är det? Bra. Ja. Hur var det då? Trevligt. Och du? Gud, vad jag älskar dig. Din dumma fan, trodde du att jag skulle lämna dig? Jag var rädd för det. Aldrig. Jag kommer aldrig att lämna dig. Skulle du vilja ha lite sällskap? Ja. Vill du ha lite sällskap? Ja, gärna. Nu, ta inte illa upp, men jag tänkte faktiskt på någon annan. Sätt upp det, är du bussig? Ska du gå? Ja, vad tycker du det ser ut som? Sune! Va? Och datorn? Den släpper inte polisen. Trots att jag sa att vi betraktar den som en riksangelägenhet. Men vi kommer i alla fall inte åt innehållet eftersom Per spärrat den med en personlig kod som är omöjlig att knäcka enligt polisen. Säger polisen ingenting? Nej. Nej, de hänvisar till att utredningen pågår. Men att det är mord är man övertygad om. Och lovar att informera oss om det dyker upp något som tyder på att departementet är inblandat. Det var ju jävligt bussigt. Tror du det? Att de hör av sig? Nej, att Jonsson, att han läckte. Yes, ja, du menar så. Vi arbetar ju i och för sig inte speciellt nära varann. Alltså, jag kände inte Per privat på det sättet. Men nej, det tror jag inte han gjorde. Men vad gjorde han där på den perrongen vid den tidpunkten? Ja? Ja, du är civilminister här med sig på chefen. Har du tid? Släpp in dem. Okej. Okay. Är det Per Jonsson? Per Jonsson? Nej. Nej, det är Claes som vill ta upp några säkerhetsaspekter på inför finansministermötet i Stockholm i sommar. Sätt dig så länge så. Larsen, jag vill att du bevakar polisutredningen. Ja, för departementets räkning. Vi måste få veta så mycket som möjligt. Men jag vill att det ska vara väldigt... Diskret, naturligtvis. Ja, ja. Vill alltså inte uttala sig om mordet på departementsrådet Per Jonsson. Statsministern anser att spekulationer åt det ena eller andra hållet inte på något sätt bidrar. Det är alltså han flyttade efter 30 års utlandsvistelse. Året var 1799. Det politiska klimatet i Sverige var inte gynnsamt för greve Axel von Fersen den yngre. Hans royalism väckte ont blod i adelskretsar. Så
som påverkar av franska revolutionen och upplysningens idéer är en konstitutionell författning. Han hade deltagit på den franska sidan i det nordamerikanska frihetskriget och gjorde sedan som fransk officer bekantskap med drottning Marie Antoinette. På grund av sin franska position utnyttjades han av Gustav III som sändebud i Paris, dock endast inofficiellt. Under den franska revolutionen stödde han kungafamiljen. I initierade kretsar sades det att från Fersen vid den här tiden hade ett intimt förhållande med Marie Antoinette och att det var därför som han organiserade kungafamiljens flykt ur landet 1791. Det hela avslöjades dock att kungafamiljen återfördes till Paris. Själv lyckades från Fersen fly i säkerhet i Belgien där han stannade i 3 år. Jag heter Thomas Falk. Vi är kollegor, du och jag. Jaha. Ja, vi har ju inte hunnit ses på jobbet. Du har ju just börjat hos oss. Har du inte emot att jag sticker på oss då? Jag ska inte bli långvarig. Du, jag brukar inte umgås med yrket på fritiden. Inte jag heller. Men Rune bad mig söka upp dig ikväll. Snacka lite. 5 minuter bara, sen ska jag försvinna. Du? För ungefär 5 år sedan befann jag mig i samma situation som du är nu. Fast värre. Det vill säga, jag söp som ett svin. Och tvångspumpade antabus mellan varven. Och? Jag körde mig själv i botten helt enkelt. Och skrevs av. Av mig själv och andra. Men inte av Rune. För att göra en lång historia kort. Jag hamnade på Runes rotel och han hjälpte mig att komma på fötter. Han tyckte jag var värd besväret. Han tycks tänka detsamma om dig. Han tog inte emot dig för att få en skrivbordsryttare till sin rotel. Därför att du är en duktig kriminalpolis som behövs på fältet. Följande gäller. Du lägger av med spriten nu utan kompromisser. Behöver du hjälp med det, fixa det. Vi behöver dig. Ingen betvivlar din proffsighet. Åtminstone inte när du är nykter. Du får all hjälp du behöver. När Rune backar upp någon så gör han det till 100%. Fundera på saker. Ta ett snack med Rune om du vill ha det. Det är upp till dig hur det ska bli i fortsättningen. Du tycker inte att du klampar in i mitt privatliv på något sätt? Absolut. Därför att du har tagit med dig ditt privatliv till jobbet. Rune är en sån typ av chef som anser att man inte kan dra någon skarp linje mellan privatliv och arbetsliv. Och det du kallar för att klampa in, det menar som att bry sig om. Om du tolkar det på ett annat sätt så är det din sak. Men om du har lika mycket bakom pannbenen som ditt rykte säger, så tar du det erbjudandet på allvar. Annars kan du dra åt helvete. Shorinji Kempo. Gammal japansk stridskonst. Jag har tränat i 10 år. Jag är ledsen. Om jag gjorde det illa. Ja, just det. Den här ville Rune ha tillbaka. Vi ses imorgon. Ha, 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 ha.
Kvinnan heter Lena. Pojken heter Johan. Det är min son. Jag var gift med Lena till för 2 år sedan. Det är någon jävla korsförhör. Vad var det som hände? Är det Rune som har skickat hit dig för att hämta mig? Nej. Alltså inte det. Jag är inte speciellt förtjust i övervakare. Inte jag heller. Däremot har jag lite information om Töbönomordet jag tänkte ta med dig. Ja, det är inte min avdelning. Men det kan bli. Fast man tvivlar ju. Va? I natt skickade vi ut en förfrågan om kollegor i andra länder stött på något mord med termoplastflisor. Morse kom det svar på faxen. Alltså? En kriminalpolis i Amsterdam drog sig till minnes en illegalt verksam vapensmed som de haft ögonen på en längre tid. Specialist just på plastkulor och plastprojektiler. Avfyrade från sinnrikt inbyggda, väl dolda luftpistoler. Till exempel musikinstrument. Är det paraply? Paraply? Ja, just det. Samma med en större svep man just gjort i ett helt annat sammanhang så hade man plockat in vapensmedel för rutinförhör. Det verkar som vapensmedel är leverantören av vårt mordvapen. Han vägrar säga någonting. De har inget formellt att gå på. De undrar vad vi tänkte göra. Vi bestämde att holländska polisen skulle fortsätta förhören. Så skulle vi skicka den man till Amsterdam så fort som möjligt. Är du sugen? Ja. På en öl. Vi ska köra det här. Nej, det behövs inte. Nej, det görs nu. Hej. Ja, det sitter en journalist i ditt rum som vill snacka om Per Jonsson. Tar du det? Nej, jag kan ta det här. Nej, du har viktigare saker för det. Kom. Sune, sen vill jag snacka med dig 16:00 idag prick på mitt rum. Du har kaffe? Ja, tack. Hur är det med honom? Jo, det ska vi gå. Hej. Hej. Är det du som är Sune Bergström? Ja. Annika Strömberg. Är det du som utreder Per Jonssons död? Ja, jag tror det. Du tror det? Du, jag är inte riktigt i kanonform idag som du. Jag tror jag vet varför Per Jonsson dog. Alltså. Han knuffades. Ska vi sätta oss eller? Visst. Sitt. Varsågod. Knuffades. Ska jag ta det från början? Är det långt? Nej, det blir lite sent igår. Men berätta du. Kort. Jag arbetar på kvällstidningen och har koncentrerat mig på ekonomisk brottslighet. Den sista tiden så har jag arbetat på en story med anknytning till Finansdepartementet. Jag tror att det finns en läcka där. Någon informerar näringslivet om den ekonomiska politiken. Och det till en alldeles speciell företagsgrupp. Ja, vilken då? Vänta, vänta.
Håller du på att flytta? Ja. Ja, alltså in alltså. Fortsätt. I centrum av den här företagsgruppen så finns det ett väldigt välkänt finans- och fastighetsbolag med säte i Stockholm. Och jag har försökt vid flera tillfällen att få en intervju med bolagets vd, en viss Erik Stavren. Varken han eller någon av hans anställda säger så mycket som god dag till journalisten. Köra mig till Östermalmshallen. För ett tag sedan så ser jag ett program på tv, Magasinet. Och det är en intervju med departementsrådet Egon Blom. Och så intervjun handlar om skatteomläggningens effekter på börs- och penningmarknad. Och Egon Bloms bisittare är... Per Jonsson. Ja. Såg du också programmet? Nej. Är du intresserad? Ja. Ska jag fortsätta? Visst. Alltså dagen efter programmet så tar jag kontakt med Per Jonsson för en kombinerad lunch och intervju. Ja, i början går det bra. Vi kallpratar. Och så kastar jag plötsligt ur med någonting om att finansen uppenbarligen läcker som ett såll till marknaden. Men fan, det du säger är ju förbannat allvarligt. Vad är det för bevis för att kastar du så grova anklagelser? Har du bevis? Har du konkreta bevis? Nej, det har jag inte. Men vad är det? Jag vill ju bara att... Det är självklart att det finns ju misstankar om att skrupelfria och penningkåta tjänstemän då säljer information till media. Men vad fan, det är ju sånt man får räkna med. Ja, men nu är det så att vissa företag verkar ha en oerhörd förmåga att kunna förutspå finansen och Riksbankens åtgärder. Vilka företag tänker du då på? Företag ledd av en viss Erik Stavre. Jävlar, det är så sant. Vadå, vem är det nu då? Stavre? Men man är, det borde ju du veta. Du sitter ju minst i en av hans bolagsstyrelser. Stavre heter han, och inte Stavre. Stavre, ja. Stavre, det vet jag vem det är. Men vadå, han är väl inte mer framgångsrik än de flesta andra. För övrigt så är han, jag sitter alltså som suppleant i den bolagsstyrelsen. Ja, och jag har kontrollerat. Ja, nej, nu måste jag rusa. Det var roligt att prata med dig. Hej! Alltså på hans avdelning så räcker det med ett telefonsamtal. Eller bara en antydan. Åt vilket håll ett kommande regeringsbeslut kommer att gå. För att kunna tjäna hundratals miljoner kronor extra. Per Jonssons enhet är kanske den som mest och oftast sysslar med sån här typ av information. Och nu är han mördad. Är det bara en slump? Och dessutom så är Stavres företag alldeles för tätt för att vara helt okej. De har någonting att dölja. Ja, det är möjligt. Vi får väl titta lite på det där och se om det är något. Ja, gör det. Men vi kan väl i alla fall hålla kontakten. Absolut. Hej då. Den där journalisten. Vilken jävla läcker tjej. Ser ni? Vad sa hon? Finns det ett väldigt välkänt finans- och fastighetsbolag med säte i Stockholm. Och jag har försökt vid flera tillfällen att få en intervju med bolagets vd, en viss Erik Stavre. Åh, tack. Du är bra, pappa. Är det bra och bra?
Vi är upp och ner på bussen som vanligt. Det har man lärt sig leva med. Ja, hur känns det i benet nu då? Ja, det verkar. Men jag tycker träningen hjälper. Ja, det ser du. Äter vi lunch idag? Självklart. Men nu tar vi ett litet varv till. Du plågar mig. Vet du om det, Erik? Ont ska med ont fördrivas. Det har du alltid sagt. Okej. Tunt. Jag tycker jag med. Men stämmer det? De jävla. Vi har inte mycket annat att gå på just nu, eller hur? Vi och vi. Rune ville att vi skulle samköra ett tag. För att se hur det går. Var börjar vi då? Högst upp. Per Jonssons chef. Jag har ringt departementet. Vi har fått en tid med Egon Blom. Vi ska ha lite käk först bara. Nu, det tror jag inte. Jo, då, lite yoghurt eller någonting kan vi ta. Ja, det här är den ena av de båda byggen som utgör finansdepartementet. Det här huset är ett gammalt renoverat K-märkt adelspalats. Nästan helt inneslutet i den moderna kontorsbyggnaden. Något värre. Och här inne i det allra heligaste, där sitter ministern med sina närmaste medarbetare. Varsågod och kliv på, han kommer alldeles strax. Ja, ja, varsågod. Man tackar. Statssekreterare Kjellson, vi skulle träffa Blom. Vi får se. Snoka inte. Vadå då? Jag kan kolla då. Det kan vara ett test. Oj då. Är du konstintresserad? Ja, tror det. Tack för hjälpen. Hej. Lars Kjellson, statssekreterare. Välkomna. Falk. Bergström. Mm. Ja, vi kallar tavlan allemansparandet. Den hänger kvar som ett minne av en av mina företrädare som införde allemanssparandet. Kul. Ja, varsågod. Sitt. Du, vi har bett om ett sammanträffande med Per Jonssons närmaste chef, departementsrådet Egon Blom. Var fan är han? Finansministern har bett mig att aktivt följa utredningen och personligen hålla honom underrättad, så jag vore tacksam om jag kunde få en redogörelse av läget. Det är inte intressant till vem du rapporterar eller varifrån du får dina jävla order. Här är det vi som ställer frågorna till dem vi vill prata med. Jag tror nog att det är av ett visst intresse vem det är jag rapporterar till, eller kanske du själv vill ifrågasätta det inför... Finansminister? Du kan ta dina jävla titlar och stoppa upp dem någonstans. För nu ingår du i en polisutredning, om du nu vet vad det är för något. Sune, jag tror inte statssekreteraren har för avsikt att ta över vår utredning. Jag utgår från att departementsrådet Blom kommer att finnas tillgänglig när vi behöver honom. Så nu när vi ändå sitter här så kan vi ju... använda några minuter till ömsesidigt informationsutbyte. Jag är övertygad om att statssekreteraren inte har något emot att svara på de frågor vi har att ställa. Varsågod. Fråga bara. Vad hade du själv för relation till Per Jonsson? En normal arbetsrelation.
Han arbetar ju direkt under departementsrådet Egon Blom, men vi sågs av och till i samband med budgetarbetet. Vad har du för uppfattning om Jonssons privatliv? Ja, så vitt jag vet så levde Per ett normalt liv, gift, barn, inga trassligheter, åtminstone inte kända för mig. Han lär ha varit travfantast också och spelar visst regelbundet på V65, men det där vet säkert Blom mer om. Hade han några ovänner? Nej, inte så vitt jag vet. Har det hänt någonting här på jobbet som på något sätt skulle kunna sättas i samband med mordet eller ge ett tänkbart motiv? Nej, inte som jag kan se faktiskt. Ja, då var det väl allt just nu? Nej, inte riktigt. Är det vanligt att de anställda använder departementets datorer i hemmet? Hörru, jag vet inte exakt hur många det är. Du får faktiskt fråga vår dataenhet eller enhetscheferna vilka som för närvarande disponerar de maskinerna. Per Jonsson hade några spärrade filer i sin dator och våra dataexperter anser att det är nästan till omöjligt att knäcka en personlig spärrkod. Förmodligen. Vad arbetade Jonsson med just nu? Han ansvarade för det bakgrundsmaterial till finansplanen som behandlar de finansiella marknadernas utveckling och eventuella ekonomisk-politiska åtgärder på det området. Allt sånt material är belagt med strikt sekretess. Så om Per arbetade med det hemma så bör han ha spärrat materialet. Allt annat hade varit omdömeslöst. Och Per Jonsson var inte omdömeslös. Nej, som sagt var. Han var inte det. Ja, då var vi väl klara då. För tillfället. Jag ska se till att Blom tar kontakt med er. Tack. Du är ju ett riktigt charmtroll. Fan, jag hatar den här sorten. Det gör jag också. Märks inte. Nej, det är det som är finessen. Hur mår du? Bra. Hur mår du själv? Jag har accepterat att få det till min rotel. Men med mycket personliga förbehåll, som du inte känner till. Innan jag accepterade omflyttningen så gick jag mycket noga igenom dina meriter och din personliga bakgrund. Och sånt som du säkerligen skulle betrakta som din privatsak. Du är en bra kriminalare. Och i många utredningar så har din förmåga att se det som inte andra ser. Ja, ett slags sjätte sinne. Gett dig ett smått mytiskt rykte genom hela kåren. Ja, du blev rätt snabbt flyttad till rikskrim. Till eliten. Du var på toppen. Men nu halkar du ut för. Nästan lika snabbt. Alltså. Jag vet på ett ungefär vad du har gått igenom. På ena sidan, dagliga mord. Våldtäkter, rån och misshandel. Vilket kräver starka psykologiska skyddsmekanismer. Å andra sidan, ett familjeliv. Hem, fru, barn. Med krav på ömhet och kärlek. Ja, det är en svår uppdelning. Och för en del håller det. För andra inte. I längden så blir det svårt att skilja mellan rätt och fel. Svart och vitt. Vackert och fult.
Ja, man tappar sina referenspunkter. Känner sig vilsen och ångestfylld. Och det är då spriten ligger nära till hans. Du är en intelligent kriminalare. Och du vet säkert att i många ögon så är du avskriven. Men det är du inte här. Inte i mina ögon. Du har en månad på dig att sluta lukta som ett andra klassens bryggeri. Och ta ett grepp om ditt liv och din situation. Vad du gör är ditt beslut. Men så länge du gör någonting så kan du räkna med mitt... Ja. Ursäkta ordvalet. Fulla stöd. Inom en vecka vill jag veta vad du konkret tänker göra. Var det allt? Ja. Du, den där datorn, är de klara med den? Ja, det tror jag. Bra, men då kan jag väl kanske ta... Jag kan ta det med mig hem, om det är okej för dig. Visst, jag är lite skal. Mm. Bra. Ja, hallå. Är det Marie Jonsson? Ja. Ja. Hej, det här är Lars. Hej. Du, jag ville bara beklaga sorgen både på min och finansministerns vägnar. Tack. Vi är ytterligt bestörta över den vändning som saken har tagit. Pers död är en oerhört förlust för oss här på departementet. Är det någonting du vill att vi ska göra så vill jag att du hör av dig. Hallå, är du kvar? Jo, jag undrar hur jag ska göra med de här disketterna. Eller vad det heter. Och med dokumentskåpet. Polisen. Det sköter säkert Egon Blom om. Oroa dig inte, Marie. Statens egendom brukar vi ha koll på. Annars kan jag ge det till polisen. Han sa att han skulle komma till... Gör det som passar dig bäst, Marie. Men jag tycker inte du ska ägna din energi och triviala saker utan istället ta hand om dig själv och det dina. Och som sagt, alla här på departementet är med dig i denna svåra stund. Och är det någonting du vill ha hjälp med så bara ring mig. Sköt om dig. Och hej. Hej. Och tack. Imorgon, klockan 1, tack. Är du snäll och lyft idag? Ja, visst. Jag har sökt Börjesson på hotellet igen. Han kommer dit ikväll. Ska jag fortsätta söka honom? Nej, tack. Men skicka blommor till henne. Skriver du under kortet själv? Kortet? Till änkan, eller ska jag stämpla det? Ja, så, ja visst. Självklart. Ja, jag söker bostadsminister Börjesson. Han är utgången just nu. Jaha, men han är kvar där uppe i Gävle. Ja, det tror jag. Kan jag lämna ett meddelande? Nej, tack. Jag återkommer. Ja. Fint, tack. Jag tar hand om Blom imorgon. Lycka till. Ska du följa med på bio?
andra planer. Jaha. Någon liten ekonomijournalist kanske? Vi ses imorgon. Okej. Promenad är du bussig. Just det. Det är skönt ute. Jonsson hade säkerst i skatter hemma. De ligger kvar där. I ett dokumentskåp. Alltså? Tänk om de ligger där och fyller den. Jonsson var väl en ytterst omdömesgill person, inte sant? Jo, visst, men nu talar jag inte om... Då har han säkert skyddat disketterna. Precis som man har gjort med filerna. Något mer? Vad hände med Jonsson? Han dog. Jag vet att han dog. Jag vill veta vad som hände. När du ringde och berättade att han ville hoppa av så pratade jag med honom. Jag beskrev i så tydliga ordalag som möjligt vad ett avhopp kunde få för konsekvenser. Men det påverkade honom inte särskilt. Han hade träffat en journalist som han påstod var oss på spåren. Eller åtminstone mycket misstänksam. Ja, det hade tydligen gjort honom... mycket rädd. Han ville ut. Han ville behålla de pengar han fått. Jag orkar inte. Jag har nått en gräns. Jag vill inte fortsätta. Det är nervöst. Obehagligt. Men pengarna har du ingenting emot. Jo, nej. Jo, det har jag faktiskt. Det är inte värt priset längre. Vilket pris? Att inte kunna sova på nätterna. Att inte kunna se Marie i ögonen. Att gå omkring och ständigt vara skitskraj för att allting ska spricka. Och vad fan händer då? Är det inte lite väl sent att tänka på det nu? Jag tycker det fungerar utmärkt. Du, ja. Du, men jag är inte som du. Vad fan, du behöver ju inte ens pengarna. Du kan ju fyrdubbla din lön om du går till näringslivet. Du är bara ute efter makt. Efter att lura ett system som du föraktar. Det är bara ett spel för dig. Du skiter i pengarna, eller hur? Föreslår att du går hem till din familj nu. Själv föredrar jag att glömma det här samtalet. Du är sjuk. Erik, Lars är här. Vi har ett litet problem. Ja, jag är ingen idiot. Lite problem.
Han visste att vi inte kunde klämma åt honom utan att avslöja oss själva. Faller en, faller alla. När vi skiljer sig så verkar han väldigt uppskärrad. Ja, ur balans. Och 2 dagar senare så läste jag om hans död i tidningen. Och journalisten? Henne har jag kollat upp. Hon är mycket ambitiös, men tomhänt. Hon har inte ett dugg att komma med. Ja, det finns ju ingenting att ta på. Nej, då ser jag nyrekryteringen som ett större problem. Vi är ju båda medvetna om hur svårt det är att få rätt man på rätt plats. Och varken du eller jag har råd med några misstag. Eller några oansvariga medarbetare. Faller en, faller alla. Exakt. Ja, hej. Ja, det är jag. Du, jag sitter fast här uppe på kansliet. Ja, visst. Vi sitter och jobbar med delning och det kommer att dra ut som hela kvällen. Du, sitter inte upp och vänta utan jag väcker dig imorgon. Ja, visst. Gör det. Ja, men då säger vi. Då säger vi. Vi ses. Okej. Okay. Puss då. Puss. Tjena. Läget? Bra. Ja. Hur gick det med Lena igår då? Succé. Så det väl. Ja. Öl? Ja. Det tror jag. Och dagens. Jaha. Bravo. Fröken Strömgren. Strömberg. Vad gör du här? Du, jag bor faktiskt här. Det märks. Allvarligt talat, du. Vad gör du här? Jag var på ett jobb här i närheten. Så blev jag törstig. Inget märkvärdigt alls. Slumpen kanske. Får man slå sig ner? Mm. Vad dricker du? Vin. Olle! 2 glas vitt. Och så hoppa över dagen så ölen. Så 10 i morse. Så visste jag överhuvudtaget inte vem du var. Och nu så sitter du här på mitt stamställe. Slumpen. Gillar du inte slumpen? Ja. Mycket. Och dessutom sa du att vi skulle hålla kontakt. Jag vet. Nå. Va? Ja, vad har hänt? Har du kollat upp? 2 glas vitt vin. Varsågod. Tack. Välkommen. Skål.
stannar du här snällt så går jag ner och köper cigaretter. Lovar du det? Jag lovar. Det är inget att bli så. Nej, men sitta. Vad är det för brud? Det har vi sen. Ja, sen är det sitta. Vi måste sitta. Vad är det för brud? Ja, men det har vi sen. Ja, men titta inte för fan. Tack ska du ha, Lennart. Vad fan? Det har vi sen. Än så länge. Skål. Hemarbete? Nej. Datakurs. Trist. Har det hänt något? Hänt? Ja. Har ni gjort något? Har ni använt er av det jag berättade? Du, jag har tittat en del, dragit i en del trådar, men du, jag tror inte att jag vill sitta här och prata om konfidentiellt spaningsmaterial. Även småkoppar har öron, heter det väl? Nej, visst, du själv. Kan vi gå någonstans? Absolut. Hem till mig. Jag bor här borta. Mm-hmm. Då gör vi det. Jävlar. Du, jag måste uträtta några saker här först. Några ärenden. Ta bara en halvtimme högst. Vi kan väl ses sen hemma hos mig. Om du inte har något annat för dig. Nej. Okej. Det är 26an. Portkod 1521. Så ses vi där om en halvtimme. Okej. Okej. Olle, jag skulle vilja ha den där posen med två flaskor vitt vin i som jag lämnade in här till dig. Jag lämnade in två flaskor vitt vin till dig tidigare. Den vill jag ha nu. Du har den här. Mm. Jag förstår. Ja. Två flaskor vin. Vi ses imorgon. Visst. Nej, jag hinner inte tillbaka till tidningen ikväll. Jag tror jag har fått napp. Men snälla Annika, för helvete, det är brådis. Vad kan vi nå dig? Jag kommer att vara ute och röra på mig en del. Jag ringer själv, okej? Okay? Ja, men Annika... Har du eld? Känner du Sune? Alla här känner väl Sune. Är han gift? Inte just nu. Ooh.
Hej. Kom jag olämpligt? Va? Nej. Nej, nej, kom in. Vill du ha något? Nej, tack. Håller du på med kursen? Kursen? Ja, datorn. Alltså den. Ja, just det. Just det. Vänta, jag måste sätta på mig. Ha, ska du ut? Nej. Alltså du menar ut? Ja, just det. Jag ska gå på bio. Vi ska gå på bio. Jaha. Ja, men Thomas. Det är en arbetskompis. Du behöver inte förklara dig för mig. Vad fan menar du? Bara att du gör som du vill. Fan, tror du jag ljuger? Varför skulle du göra det? Nej, just det. Varför skulle jag göra det? Här. Nu hänger den här. Det är din helg. Sköt om dig. Var fan fick jag det ifrån? Men sen. Sovrummet. Sen. Thank you.
Göran? Lars Hed. Hur är det med det? Fruktansvärt. Och så tur har det ingenting med oss att göra. Förmodligen rör det sig om en spelskuld. Ja, du vet ju att Per spelar rätt mycket. Ja, jag vet, men... Sen ska jag veta att jag har ansvaret för all information till och från polisen. Och de vet lika lite som vi. Om inte mindre. Ja, det hoppas jag verkligen. Men vad gör du här egentligen? Det är Kerstin, så jag har kört upp Kerstin till ett par vänner som bor här uppe. Ska du tillbaka ikväll? Visst. Men då åker jag med dig, så kan vi prata lite mer. Ja, alltså jag ska tillbaka till Kerstin. Till Kerstins vänner. Hur gick invigningen då? Invigningen? Till köpcentret. Ja, det gick väl bra. Men det, kan vi inte ta en liten sväng? Visst. Du. Jag ska bara gå på toalett. Vem är du? Den är trasig. Mamma! Varför?
diskret. Vad gör du? Nej, jag måste ringa. En taxi till Ynglingagatan 24, fort som fan. Namnet? Skit i det. Var ska den gå? Blackeberg. Och namnet? Bergström. Den kommer. Annika, jag måste dra, men du stannar gärna. Vad är det? Jag hinner inte nu. Thank you.
Fy fan. Jag vänjer mig aldrig. Inte när det gäller barn, aldrig. Tur är väl det. Är du okej? Okay? Egentligen inte. Men de missar inte leksaksbilen. Nej då. Är det något så är jag hemma. Du? Jag ska bara gå på toalett. Den jävla suppan. Där är hon ju. Annika! Vi måste köra din story nu, det är bråttom. Vadå, du går med 48 timmar, det har ju bara gått 24. Men vad fan har du varit? Jag har bland annat varit och talat med en polis som utreder mordet på Per Jonsson. Så du har inte hört det? Vadå, vad talar du om? Hela Per Jonssons familj mördades i morse. När hände det? Någon gång mellan 12 och halv ett i natt.
Vadå? Ljug inte, du vet precis vad jag talar om. Du är en jävla skit, vet du. Lägg av. Du är min där jävla Anders. Vilken jävla Anders? Vem är det? Jag trodde vi hade en deal. Jaha, är det du? Hittade du något? Hittade? Ja, i datorn för fan. Snälla synden, det är väl ingen haka upp sig på. Jag gick upp när du hade stuckit och för mig att jag skulle randa ner lite minnesanteckningar. Så? Ja, så var det inte din maskin. Nej, utan konfidentiellt bevismaterial i en mordutredning. Du, om det var så jävla känsligt och hemligt med den där datorn så kunde du ha låtit bli att ljuga om någon datakurs och sagt som det var. Så skulle jag aldrig ha rört den. Vad fick du reda på? Ingenting. Som vanligt. Tjenare, är det varmt? Allt som är helvete, men nyttigt. Hur mår Agneta? Åh, det är toppen. Hon lyfte sig i fredag så att nu är det kanonhumör dygnet runt. Ja. Det enda man lyfter själv så är det väl checkblocket. Det är bra. Du, glöm inte det till mötet idag bara. Ska du bada? Vad i helvete är det som pågår? Ett misstag. Vi hade inte råd med fler misstag. Var det inte så? Hans uppdrag var att hämta några disketter. Någonting gick snett, jag vet inte vad. Tröst i eländet är att det är vattentäta skott mellan oss och honom. Hur? Han vet inte vem som har hyrt honom. Den som har hyrt vet inte vem han har hyrt. Idiot säkert. Tycker du? Från och med nu får det inte förekomma några som helst kontakter oss emellan förrän det hela lugnar ner sig. Är jag tydlig? Vad är avtalet? Vi måste ligga lågt nu. Inga som helst... Jag står och faller med ett utfall i den storleksordningen som vi talar om. Hade jag fallit ut, då faller det hela härlighet. Fattar du? Hur många känner till det här på din sida? En. Och på din? Fem. Som du känner till. Rum 114. Han har lämnat hotellet. Han checkat ut? Bostadsministern? Ja, det har han gjort. Ni vet möjligtvis inte vilket tåg han tog? Jag har tagit tåget Stockholm 9.28. Och det är i Stockholm klockan? Ja, jag tror det är där klockan 11. 11.00. 11, ja. Tack. Tack.
Sune, det sitter en Annika Strömberg i ditt rum. Hon ville prata om det här som... Hälsa henne, jag är upptagen. Så fruktansvärt stor. Är Rune på rummet? Ja. Hur mår du? Skitbra. Jag fixar lite kaffe. Tack. Längre än så har vi inte kommit. Ja, det är bra, Fals. Tack ska du ha. Tack ska du ha. Inga spår av svimmande hos barnen. Bara hos mamman. Det var väl det han missbedömde. Hej, hur går det? Så där. Sovit? Nej, jag satt upp och försökte knäcka den här jävla koden. Något måste man hitta på. Ja. Och? Ingenting. Hur går det med dokumentskåpet? Allt torkat enligt labbet. Och inga disketter. Vad gör du? Jag visste ju att de här jävla disketterna fanns där. Sa hon ju redan första gången jag var där. Fan kan jag glömma det? Om det nu fanns några, ja. Men varför skulle annars skåpet blivit avtorkat? Skulle änkan ha dammat av det kanske? Det kan ju ha funnits någonting annat man var ute efter. Ja, det är möjligt, men det är inte troligt. I och med att vi upptäckte att det inte var självmord, så vet mördaren att vi letar efter ett annat motiv. Att det skulle röra sig om spelskulder gäller ju inte längre. Det vet mördaren. Och så grips han av panik. Det kan ju ha varit en tjuv som utnyttjar situationen och tror att änkan är bortrest. Sånt har hänt förr. Och Tjoffa då? Han såg ju mördaren. Ja, Tjoffa ja. Men han är väl lite mycket till vittne, eller hur? Nej, men jag tror att Annika har rätt. Det luktar insider lång väg. Annika? Vilken Annika? Så, varsågod. Va? Den är journalisten med teorin att det finns en läcka på finansdepartementet. Ja, och så ska du ringa din fru. Före detta fru. Jag tycker nog att det andra låter lite trevligare. Hon menar bara väl. Ja. Mördaren tog sig mycket sakkunnigt in i lägenheten. Lika professionellt som en låsmed. Det finns spår på brevlådeinkastets utsida och på låsvredet på dörrens insida. Han måste ha känt till att familjen låg och sov. Bevakat fastigheten under kvällen och väntat ut. Ditt vittne såg honom kliva in genom porten vid tolvtiden. Tror han. Mördaren har troligen upptäckt burken med sömnmedel och trott att hela familjen hade tagit av dem. Men så är inte fallet, det vet vi. Det var bara mamman som hade tagit sömnmedel. I lugn och ro har han opererat. Plötsligt så dyker pojken upp och stör ritningarna. Det kan vi anläsa på kropparnas placeringar. Det viktigaste spår vi har, det är fingeravtrycket på den tillplattade leksaksbilen. De finns inte i våra register. Vi får se om de finns hos Interpols. Vi har fullt pådrag ute i Blackeberg fortfarande. Thomas, jag vill att du tar Egon Blom på departementet. Sune, följ upp den där Annika Strömbergs teorier. Och finns det en koppling mellan Stavre och Jonsson så vill jag veta det. Vi vill veta det. Några frågor? Bra. Då kör vi. Lars E. Ja? Lindgren sitter i krismöte med regeringen. Vi får stryka allt vi har på förmiddagen. Ja, det går inte. Jag har ett möte på stan klockan här. Ja, men det är ingen anser att vi måste göra det. Han vill träffa dig direkt efter regeringsmötet. Och vad är det nu då? Jag vet inte. Det är väl morden på Pers familj. Ja, det är för jävligt. Är Blom här? Det vet jag inte heller, men jag kan kolla. Nej. Nej, det behövs inte.
Ska jag meddela honom? Vem är hans Blom? Det är en polis. Jag vill träffa honom så fort han är redo. Mm, det ska jag ordna. Finansdepartementet. Per Jonsson var inte i ekonomiskt trångmål. Hur vet du det? Nej, vi pratade om det. Han var missnöjd med sin lön som så många andra. Så vad då? Hade han haft allvarliga problem så tror jag att jag hade känt till det. Kände du till att han spelade? Ja, visst. Per ledde ett V65-gäng här på jobbet. Han var faktiskt ganska duktig. Tipsgänget vann då och då. Inga stora pengar, det rörde sig om en sansad spel. Alltså övriga spel på spelklubbar och sånt. Kände man till det också? Gjorde du det? Off the record, naturligtvis. Jag försöker bara skaffa mig en allmän bild över Pers liv och leverne, så att säga. Ja, vi var faktiskt några stycken som hängde med honom en gång. På illegal spelklubb. Det var faktiskt spännande. Ja, om jag törs säga det. Ja, törs man. Hände det fler gånger? Nej, det var bara den här gången. Ja, Per hade ju en ganska desillusionerad inställning till sitt arbete, i synnerhet på sista tiden. Jaså. Du kände honom väl? Nej. Vi var ute några gånger nu på slutet och tog några öl tillsammans. Ja, då snackade han en del. Nej, är det någon som kände honom, så är det väl Kjellson, skulle jag tro. Statssekreterare? Ja, de har ju väldigt mycket med varandra att göra. De har ett förflutet tillsammans också. Ja, det är kanske inte så många som känner till det, men när Kjellson var politisk sakkunnig på bostadsdepartementet arbetade Per där med bygglånefrågor. Faktum är, när jag tänker efter, så var det Kjellson som var ansvarig för att Per flyttades över hit från bostadsdepartementet. Jaha, ja. Så det här, det är ju sinnessjukt. Ja, det är ofattbart att... Regeringen är klart oroad över det här, som ni förstår. Vi kommer inte få en chans att få ut vårt budskap så länge som det här härjar runt i pressen. Nej, det blir svårt, men vad ska vi göra? Allt har bara rasat över oss. Det bästa vore om polisen löste det illa kvickt. Ja, men finns det någon chans i det? Jag vet inte, det finns ju ingen riktig insyn i deras arbete. Nej, ibland så önskar man ju det. Det är lite känsligt. Finns det några som helst spår? Jag vet inte, det sitter ju en krymmare i hans Blom just nu och förhör honom, och det vet man inte vad det handlar om. Tror du att Blom? Jag tror ingenting, jag har lärt mig att det är bäst. Just nu måste vi jobba på delningen till 110%. Samtidigt sätta Ronny på högvarv med information till pressen. Själva morddelen kan vi inte styra speciellt mycket, men jag litar på polisen. Vi är väl så illa tvungna. Inga annat. Nej, ja, inte annat än att jag önskar att du lät mig ta hand om den här sörjan. Så du kan koncentrera dig på budgeten. Du ska inte behöva vara splittrad. Tur att jag har det. Hur mår... Kerstin. Kerstin. Tack, bra. Ja? Jag har ett möte på stan klockan 11. Är det viktigt? Inte viktigare än det här. Då ska... Ursäkta mig. Varsågod. Thank you.
Erik Stavren. Sune Bergström, kriminalpolisen. Ja, vad kan jag stå till tjänst med? Jag skulle vilja ställa några frågor om Per Jonsson. Vem? Departementsrådet Per Jonsson. Ja, så han. Se, var det inte han som tog livet av sig? Mördades. Ja, just det. Så var det. Märklig historia. Någonting att dricka kanske? En öl? Nej, tack. Ja, ni satt ju i samma bolagsstyrelse. Så? Känner ni inte till det? Ja, nu sitter jag i ett 20-tal styrelser och jag har fullt på att hålla reda på alla ordinarie ledamöter. Över 200. Mm. Ja, nu satt Per Jonsson i styrelsen för Stavre Finans. Det kanske säger något. Ja, då var han antagligen suppleant för någon i styrelsen. Ja, så ni träffades aldrig personligen? Nej, inte vad jag kan erinra mig. Tyvärr. Det var ju en fruktansvärd tragedi. Jag hörde att hela familjen hade... Mördades, ja. Förskräckligt. Ja, jag sitter i ett mycket viktigt sammanträde. Ni har inga andra kontakter på Finansdepartementet? Jag förstod inte riktigt vad ni syftar på. Inte? Nej. Ni kanske kan förtydliga er. Ja, kanske det. I så fall kommer jag tillbaka. Trevlig liten dator den där. Ja, jag har en likadan hemma. Varför kommer ni just till mig? Eller tänker ni ställa samma frågor till samtliga styrelsemedlemmar? Enligt min erfarenhet så är det den typen av frågor som är naturliga att ställa när man får besök av en polis i en mordutredning om man är oskyldig. Eller hur? Jag har ju alla någonting i ryggsäcken. Parkeringsböter, svarthandel, vad skit som helst. Även Stavre, men han frågar ingenting. Men det behöver ju inte betyda något. Jag vet att det inte är mycket att komma med, men jag har på känna att vi är på rätt spår. Dessutom så hade han en likadan dator som Per Jonsson. Vem då? Stavre. Plus att han aldrig undrade över varför vi kopplade ihop honom med mordet på Per Jonsson. Han frågade ingenting. Tvärtom så var han mycket till mötesgående. Ja, intressant. Jag vet Eklund på Ekoroten lyssna på din bandupptagning av den där Annika Strömbergs teorier. Han tror att hon är inne på rätt spår. Ja, de har själva rotat en hel del i Stavres affärsverksamhet. Och det finns många tecken på att Stavre sitter inne med information som ingen annan gör. Och det har pågått i alla dessa år. Det svåra är att få fram bevis. Hållbara bevis. Stavres verksamhet involverar ett hundratal företag både här och i utlandet. Och var finns pengarna? Jag menar om Per Jonsson... sålde informationer till Stavre. Måste det ju finnas pengar. Åtminstone spår av pengar någonstans. Jag menar, samhället idag har ju en sån kontroll över medborgarna. Så att det finns ingen möjlighet att ha några bankkonton eller liknande utan att vi känner till det. Såvida det inte är utomlands och hemligt. Men Per Jonsson, han läste inte speciellt mycket ut. Han har inte spenderat dem på sig själv eller på sin familj, på fastigheter eller lyxartiklar. Han har inga bolag som har utfört märkliga transaktioner. Så varför finns pengarna? Eller resterna av dem? Jag menar, om det här har pågått länge så rör det sig om stora belopp. Så vet jag förstår miljoner, många miljoner. Men om han inte har spenderat dem själv, då måste ju de här stålarna finnas någonstans. Han kan ha spelat upp dem. Ja, men det skulle vi ju ha hört det för länge sedan. Nej. De är troligen utomlands på ett hemligt konto från ett av Stavres bolag. Så kallade PR-utgifter. Jag ska be Eklund leva det. Förresten, hur gick det med Blom? Nej, det går väl inget. Men det finns en liten detalj som rör statssekreterare Kjellson. Ja, vad var det? Det behöver inte vara något, men enligt Blom så kände Per Jonsson och Kjellson varann mycket väl. Sen lång tid tillbaka, när de jobbade på bostadsdepartementet. Och
Ja, förlåt. När Sune och jag sist talade med Kjell så gav han det motsatta intrycket. Han kände inte alls Per Jonsson. Ja, det stämmer. Har du kollat det här med Kjell? Nej, han var inte där. Att de jobbade på bostadsdepartementet samtidigt. Det stämmer. Kjellson. Högt upp. Jävligt högt. Kolla det. Men försiktigt. Ska vi ta en öl? Jag vet inte vad du anser om det. Nej. Det är ingenting. Så sker, kära bror. Vad är det som sker? Ja. Ta det lugnt, Göran. Läget under kontroll. För vår del. Jag är lika chockad som du. Ska vi ta på? Jag menar, hur är det möjligt att någonting sånt här kan hända? Tydligen var Per djupare insiktad i den undre spelvärlden om man hade en aning. Och där skyr de tydligen inga som helst medel. Nej, men du ljuger! Per har ju dragit sig ur. Vad är det du säger? Men sluta upp och ljuga. Han skrev ett brev till mig. Det låg jag när jag kom hem. Han hade ju pratat med dig. Och så med Stavel. Stavel hade hotat honom. Per var rädd. Han ville inte vara med längre. Varför ljuger han? Får jag titta på det där brevet? Varför det? Tror den där på mig? Jag vill veta vad som händer. Nu tar vi lite kaffe. Mordet på Per var en oundviklig och logisk följd av att han tänkte hoppa av. Det är för stora pengar i rullning för att finanshajarna ska kunna tillåta avhopp. Du förstår att i en kriminell persons föreställningsvärld utgör avhopparen en stor potentiell risk. Och risker måste elimineras. Eller hur? Om en mörda. Ja, jag håller med dig. Jag förstår din upprördhet i fullo. Det här med familjen, det borde inte ha behövt hända, Göran. Men samtidigt var det absolut nödvändigt att komma över disketterna. Och jag överlät det åt Stavre. Resten är faktiskt Stavres ansvar. Vi lever i två olika världar, Göran. Du och jag är en, Stavre i en helt annan. Stavre är ansvarig för det destruktiva i våra operationer. Och du och jag för det som sköts snyggt. Och jag kan försäkra dig, det finns inga som helst kopplingar mellan dessa världar. Vår egen verksamhet, Göran, den är helt skyddad. Herregud, vad är du säger? Vi har... Herregud, Lars. Kjellson. Göran? Kuvertet.
ersättning i utbyte mot information. Vad för sorts information? Ändrade byggbestämmelser. Skatter. Låneräntor. Kommande frisläpp eller frysning av investeringsfonder för byggändamål. Etc, etc, etc. Hur länge har det pågått? Ett år. Än så länge. Potentialen för insiderprofiter är rent ut sagt enorm. Även för en person vars enda uppgift egentligen är att blunda. Tänk på saker. Du lurar bara dig själv, Göran. Jag kan inte acceptera det som har skett. Det är groteskt. Sådana metoder hör inte hemma i en civiliserad värld. Jag tar inget som helst ansvar för detta avskyvärda. Du känner säkert till Dolus och Kulpa. Den moraliska aspektens brytning. Finns inget uppsåt, finns inget brott. Jag la i lite lugnande i kaffet. Vårt uppsåt har aldrig varit att utplåna en familj. Alltså kan vi inte ta ansvaret för det. Herregud. Jag tror du gör klokt i att ringa dig sjuk ett tag. Du verkar inte i form för departementet. Men polisen då? De vet ingenting. Jag är lika skyldig som dem. När brukar han dyka upp? Det vet man aldrig. Men han brukar titta in varje kväll. För det mesta. Sune går sina egna vägar. Ja, jag har märkt det. Känt honom länge?
tillräckligt. En till? Ja, det verkar ju som det dröjer. Det gör nog det. Sune. Är du förbannad fortfarande? Öppna dörren. Hörru. Hur gammal är du egentligen? Va? Väx upp. Öppna dörren, Sune. Jag går inte. Hörru. Dessutom är jag jävligt bra på datorer. Men jag kanske kan hjälpa till. Vad vill du? Jag vill precis detsamma som du. Jag tänker sitta här tills du öppnar dörren. Vill du att jag går härifrån? Ja. Nej, men inte nu. Vad vill du? Få fast mördaren. Ja, efter bridgen då. Nej, jag hämtar upp Göran nu. Aha. Hej då. Hej då. Göran.
Bertil. Jag vänder mig till dig som enda vän. Jag vet inte hur jag ska säga, men jag är medskyldig till mordet på Per Jonsson och hans familj. Lars var just här. Det är han och Stavre, finansmannen, som ligger bakom mordet. Per Jonsson var också inblandad. Men han försökte dra sig ur. Lars berättade att det var just det. Per blev dödad. Och barn. Han fick ut för ett par disketter. Hur kunde jag någonsin bli indragen i det här? Jag lät det ske. Känns som läckte till Stavre den ekonomiska politiken. Det var efter Gunnels död som allt började. Det blev tvist om arvet. Jag förlorade. Och hennes bolag gick i konkurs. Och som hennes man hade jag gått i borgen. Ensam. Med enorma skulder. Hos civilministern? Ja, det är justitieministern. Koppla mig till civilministern. Ett ögonblick. Tack. Ja, hallå. Ja, hej, det är Bertil. Jag är hemma hos Göran. Han har hängt sig. Va? Ja, det har med Per Jonsson och morden att göra. Är du säker? Ja, så är det. Gode Gud. Vi måste försegla huset. Koppla in SEK. Polisen måste hållas utanför. Jag föreslår ett krismöte om... Jag tar hand det här. Vi ses hemma hos mig om 45 minuter. Ja, hemma hos dig om 45 minuter. Bra. Bra, tack. Det var just vid den tiden som jag råkade se Kjellson och Stavre i ett garage. Tanken var inte att behålla pengarna. Det bara blev så. Jag visste jag behövde dem och jag... Vad lät det ske? Kjell som skötte allt. Pengarna sattes månatligen in på bankkonton i Liechtenstein, Schweiz. För Jon så kom med för ett par år sedan, jag vet inte hur. Allt det bara rullade på. Ända tills jag läste på Pers död. Jag vill inte tro att det hade med oss att göra. Två kan inte ens tänka tanken. Men nu vet jag. Förlåt, Bertil. Men jag ringde dig och du var upptagen. Jag kan inte göra på något annat sätt. Jag kan aldrig ursäktas för det jag har gjort. Och det... Förmodligen meningslöst att be om förlåtelse. Men ändå gör jag det. Förlåt. Först och följande med hänsyn till rikets säkerhet så ska den verkliga orsaken till Börjessons död och de närmaste stegen i polisutredningen hemlighållas. Oppositionsledarna ska kontaktas och de ska invigas. Men bara i valda delar? Ja, självfallet. Du ser till att mordutredningen tas över av säkerhetspolisen. Beläggs med hemligt stämpel. Du ser också till att kriminalpolisen informeras om vad det innebär. Ja, du tar hand om Kjellson.
Jag ser till att han avvecklas på lämpligaste sätt. Och du ser till att de utländska kontorna spärras. Att Erik Stavres imperium kommer under lämplig behandling. Och så håller ni mig underrättad. Timme för timme. Nu har jag inträtt i det så kallade fnitterstadiet. Vilket stadium? Det brukar vara ett förspel, jag menar förstadium. Vad händer sen då? Jag somnar. Ja. Varför borde jag gå hem? Men först, först ska jag knäcka den här koden. För det finns ingenting som är så frustrerande. Frutt. Som när en dator inte vill släppa till. Jo då, fråga mig. Tänk om du och jag, mitt framför näsan på dina den här experterna, skulle bara kunna knäcka. Klipp. Va, vad säger du polisen? Och den snuten? Kom. Ägna så åt inte sätta henne. Nej. Vad är det nu? Jag har knäckt koden. Det var Klipp som gjorde det. Vad är det? Vad gör du? Nu är det god natt! Aj! Finne! Sluta! Släpp ner mig! Jag ringer sen och blötar det jag kan. Du kan inte... Finne! Du kan inte göra... Finne! Du hade ett avtal. Finne. Väck inte grann. Finne! Sune, det var jag som knäckte koden. Öppna dörren. Sune! Hallå! Hallå! Var ska du ta vägen? Jag ska in till bostadsminister Börjesson. Varför det? Jag ska träffa honom och så. Vem är du? Han är inte där. Föredrar jag att kolla själv. Se på. Jag föreslår att du talar med departementet. Vad heter du? Det verkar inte vara riktigt läge, eller? Nej, stick nu. Kolla upp henne. PSY 271. Okej. Här har vi kopplingen. Stavre, Jonsson, Kjellson. Och bostadsminister Börjesson. Vad är det? Fan, vad... Vad i helvete är det som har pågått? Vi har gjort ett genombrott. Vi har bevis. Fattar du vad det här innebär? Ja, visst, vi ser igen då. Mm. När man plockar in till en sorts folkhus som helst. Det
inför fan regeringen. Fan? Dessutom så har vi ju ingen direkt koppling till mördaren. Nej. Ja, vad gör vi då då? Går på bio? Vi tänker. Skaffar oss tid. Ja, jag måste rapportera det här till rikspolischefen så fort som möjligt imorgon. Tyvärr. Vad kan han göra? Det är en hel del som du inte skulle gilla något vidare. Försök få i dig lite sömn. Så ses vi på kontoret. Vad ska du göra då? Tänka ut en strategi. God morgon. Hej, du har besök. Redan? Vem? Lindgren. Hej, vad bra. Jag har just talat med Ronny. Det verkar som om... Håll käft! Alltså, igår kväll så hängde sig Börjesson. Han talat in allt på en ljudkassett. Behöver jag säga mer? Lars E. Du är ett jävla as. Du har svikit mig personligen. Du har svikit partiet. Landets ledning. Du har bidragit till oskyldiga barns död. Och det har du gjort för egen vinningsskull. Vore upp till mig så skulle du fan i mig sänkas i Nybroviken. Men nu är det inte upp till dig, förstår jag. Nej, för nu gäller det att se till att den skada som du har åstadkommit inte blir ännu värre. Vilket betyder att locket ska på för att inte äventyra de dyrbara taburetterna. Har du rätt? Då tycker jag att vi gör så här. Du håller käften! Du är inte i position att ställa några som helst villkor. Inte? Jag trodde locket skulle på. Eller hur? Din jävla ål. Föreslår jag att vi gör så här. Jag avgår omedelbart från min statssekreterartjänst och från alla därmed förknippade uppdrag och poster. Som skäl kan vi ju uppge vacklande hälsa. På pappret kan jag få ett ordförandeuppdrag och en statlig utredning men av sig med detta då min hälsa stadigt försämras och kräver vistelse i ett behagligare klimat utomlands. Jag föreslår en väl tilltagen sjukpension. Ut härifrån! Ut härifrån för helvete! Ut! Då har vi alltså ett avtal. Växeln? Koppla mig till civil. Civilminister.
Klätt är lite anständigare. Vad fan anständig? Vad snackar du om? Bara man är hel och ren och rak i ryggen så. Ska vi inte se in då? Nej. Nej. Rikspolischefen ringde för en halvtimme sedan. Vi är inkallade till civilministern. Varför då? Ja, jag vet inte, men jag anar. Vad sa polischefen? Han la på. La på? Ja, innan jag hann säga något. Alltså, nu fattar jag att de är fan ingenting. Du sa ju för helvete innan... Käften! Just nu så tassar vi på nattgammal is allihop. Om du inte passar det så brakar vi igenom en raketfart. Det här mötet, det handlar om mycket mer än du någonsin tror. Och när vi kommer upp dit så är det bara jag som snackar. Och bara jag. Är det uppfattat? Ja visst. Ursäkta att man existerar. Skulle ha ett möte med Börjesson, påstår hon. Vilken tidning sa du? Kvällstidningen. Vad illa. Och hon jobbar på en artikel om ekonomisk brottslighet som frilans. Ett ögonblick. Rikspolischefen och hans folk har kommit nu. Ja men släpp in dem. Vad tycker du vi ska vidta för åtgärder? Ja, förlåt. Ja, och så se till att hon avlyssnar. Bra. Varsågod. Det ska jag göra. Jag återkommer. Hej. Välkommen. Sätt dig. Hej. Varsågod och sitt. Hej. Kaffe någon? Nej, tack. Jag har kallat hit er... med anledning av morden på departementssekreterare Per Jonsson och hans familj. Via säkerhetstjänsten så har det framkommit vissa uppgifter då det gäller Per Jonsson. Om dessa uppgifter hamnar i fel händer kan det äventyra rikets säkerhet och negativt påverka den instabila situationen i Europa. Ärendet övertas därför av säkerhetspolisen. Och alla handlingar hemlighetsstämplas med omedelbar verkan. Ni inser naturligtvis att detta innebär att ni åläggs tystnadsplikt enligt sekretesslag. Och straffet för brott mot denna lag är i ett så allvarligt fall som det här uppemot 8 års fängelse. Och jag har bett er komma hit. För att personligen försäkra mig om att ni förstår allvaret i situationen och att vi har ett samförstånd på dessa punkter. Ja visst. Ni inser naturligtvis... Vi tog i förberedelserna för att gripa direktör Erik Stavre, bostadsminister Göran Börjesson och statssekreteraren i finansdepartementet Lars E. Kjellson för omfattande finansiell brottslighet. Och vad har det med Per Jonsson att göra? Ja, enligt Jonssons dator så finns det ett noga redovisat samband mellan Jonsson, Stavre, Kjellson och Börjesson. Och det är inget trevligt samband. Och var finns den datorn nu? Hos oss. Ja, vi håller nämligen på att utfärda anhållningsbeslut på de inblandade. Och här måste kriminalpolisen göra en regelrätt överlämning av fallet efter gripandena. Formellt är det väl åklagaren som så småningom överlämnar fallet till säkerhetspolisen. Så ser gången ut. Jo, det är riktigt. Sån är gång. Vad du just redogjorde för får under inga omständigheter ske. Det får inte ske och det kommer inte att ske.
Är jag tydlig? Vad i helvete är det du förstår du säger? Ska du mörda en tjuv nu? Betala tillbaka honom! Jag tar ansvar för honom! Han stormar mitt befäl i det här fallet. Det här fallet är avslutat för din del. Inte förrän vi har gripit Stavre, Kjellson och Börjesson. Det lär bli svårt. Varför det? Därför att Börjesson är död. Han dog igår natt. Och nu föreslår jag att ni med det snaraste underlättar för Säpo att samla in allt, och jag menar allt, material runt Per Jonsson. Och sen är den historien glömd. Det var allt. Lennart? Ja? Se till att den där åklagaren omedelbart släpper det här fallet. Är det uppfattat? Ska jag göra. Sen att du inte var hemma, men vi fick lite bråttom sådär. Vi skulle ta hand om det. Jag kom just från civildepartementet och skulle hämta den där för att lämna den. Ja, slipper du det besväret. Fick du med dig disketterna? Disketterna? Ja, de ligger där inne. Säpo och Lotte på. Lugna ner den nu, va? I helvete heller. Det är ju rena rama förolämpningen. Fan, och du gjorde inte ett skit. Vad skulle jag ha gjort? Vet du vad de håller på med där uppe, va? Ja då. Mörkläggning. Ja, men varför? Vet du det? Nej. Och jag vill inte veta det heller. De får tvätta sin byk själva. Det var det här jag anade i natt. Nu är det kört. Rune! Vem är åklagare i det här fallet? Bert Karlsson. Va? Vem? Jag har inte pratat med någon jävla åklagare. Det var bara ett försök. Men det skedde sig det också. Anhåll den där Bergström och se till att vi får datorn under kontroll. Ring upp polischefen.
är ju verkligen totalt frånkopplade. Hoppa. Rune! Ja? Den här kommer en taxi nyss från Sune och den ska hämtas av en Hamilton. Men vem betalar taxin? Den är inte jag i alla fall. Var är Sune och vem är den där Hamilton? Det är jag. Och vem är du? Hamilton. Säk. Är det där Jonssons dator? Förmodligen. Ska jag be att få den, tack. Ja, visst jag. Ta den bara. Tack. Du? Vem är Sune? Kan man säga. Förstår. Hälsa den där Bergström att jag gärna vill snacka med honom. Det ska jag göra. Vad fan håller den där Sune på med? Till Paris. Samma hotell? Ja, samma hotell som vanligt. Dina disketter. Fram med dem. Snabbt. Det är bråttom. Plocka fram disketterna, sa jag. Lägg den i asken. Dansken. Den här disketten, ser du, är en kopia på innehållet i Per Jonssons dator. Den avslöjar alla ekonomiska transaktioner mellan dig, Jonsson, Kjellson, Börjesson. Nej, en sån politisk skandal kommer nog starka krafter att stoppa den. Det är möjligt, du. Men hur förklarar du att jag här på ditt kontor hittar Per Jonssons säkerhetsdiskett med Jonssons och dina fingeravtryck? Jag kommer att påstå att det är den disketten som stals från Jonssons dokumentskåp när barnen mördades. Hur fan ska du slingra dig undan det, barnamördare? Din jävel, du tänker sätta dit mig. Jag vill ha tag i svinet som sköt barnen. Jag vet inte vem det är. Oh! Du förstår? Ha? Nästa gång jag trycker av så är det en kula i loppet. Jag vill att du lejer samma mördare. Jag beställer ett kontrakt på mig själv. Ja, om du råkade dyka upp lite olämpligt. Ja, visst. Ja, det förstår jag. Ja, klockan var ju 1:30 på natten och det blev ganska ovanlig tid. För en intervju. Även för att gälla kvällspressen.
Inte om det är viktigt. Du är ekonomijournalist, om jag inte är helt fel underrättad. Just det. Törs man fråga vad det var som brann i knutarna? Brann och brann. Jag skulle fråga Börjesson om några bankkonton i Liechtenstein. Ja, det är ju lite sent nu att få svar på det. Ja, tyvärr. Det var allt. Ja, vi är angelägna om en bra relation till pressen. Ja, det är ju bra. Hej. Hej. Hade Börjesson andra konton i Liechtenstein än de som fanns i Pajonssons dator? Nej. Betala några p-böter som du har fått på din semester. Jag ska ta och ringa dig imorgon och klara vidare på det här, för jag måste gå nu. Hej. Var är... Jag måste ta det. Det är fullt med folk här. Rikspolischefen, civilministern, det sitter någon säpokille inne på ditt rum. Vad håller du på med? Jag vet faktiskt inte. Hur mår du egentligen? Vill du ha något att dricka? Ja. Kaffe? Nej. I översta lådan, längst in i mitt skrivbord finns det. Men Sune. Jag måste för nerverna. Säpo sitter ju där inne. Det fixar du. Sjödin söker dig per telefon. Jag kopplade in honom på Bergströms rum. Jo, men det är ju här. Nej, det här är ju Falks rum. Det är bara att lyfta på luren där inne. Det var ingen telefon till mig där inne. Har han redan lagt på? Ja, han väntade länge. Ringer han igen så kopplar jag in honom. Så sitter du där och väntar. Var är de? I konferensrummet. Vad tänker du göra? Öva lite utpressning. Ni kommer att avstängas för era tjänster. Och åtal kommer att väckas. Och jag kan garantera er ut. Vad ska det här betyda? Det ska du snart få veta. Varsågod och sitt. Jag tycker att Bergström ska ta det. Nu knipper du käft! Jag har kopierat informationen i Per Jonssons dator. Det är bara jag som vet var den disketten finns. Den disketten, den blir en bomb i fel ände, det vill säga pressens. Då exploderar inte bara du utan hela jävla regeringen. Nu vill jag att du drar tillbaka varenda säp och smut från oss. Det är nämligen så att en hel familj har blivit slaktad och jag tänker ta mördaren. Är jag tydlig? Det här är utpressning. Mot landets regering. Det är jag vittne på. Ja, det är möjligt. Men jag tänker ta mördaren. Och vad har jag för garantier för att jag får disketten sen? Mitt ord. Ingenting annat. Och om det händer denna tiden? Ja, det är väl bäst att du ser till att det inte gör det. Eller hur? Jag ska se till att se på folket dras tillbaka. Och dig vill jag ha ett möte med omgående. Du ska inte tänka över det här en behövs gång. Inte. Nej. Jag trodde inte det heller. Okej, Sune Bergström. Nu har du lyckats skrämma in hela regeringen under bordet.
Hur har du tänkt få fast mördaren? För det hade du väl tänkt ut förstås. Du, jag tänker locka fram honom. Hur då? Jag har varit uppe på Stavre och fixat ett kontrakt på mig själv. Mördaren har 5 dagar på sig från och med imorgon. Herregud, det här måste ju vara en dröm. Det kan ju inte vara sant. Nyp mig för fan, jag måste vakna. Om det går åt helvete då? Jag tänker ta den där jävla mördaren. Det är bara det. Du tror inte att jag ställer upp på det här skiten. Aldrig i livet. Du kan ta ditt jävla kontrakt och dra åt helvete. Tack. Då kom inte du också. Kom inte att försvara den där jävla idioten. Här är det jag som bestämmer. Det här är min avdelning. Och det ska inte komma någon jävla nedtryckad spanare och ställa mig mot väggen. Vem fan tror du att du är? Du, jag har inte gjort något. Nej. Och gör ingenting heller. Menar du verkligen att vi ska överge honom? Men det är ju klart att vi inte ska. Jag blir bara så förbannad. Innevarande kontrakt gäller ett polismord. Det måste utföras inom 5 dagar räknat från dagens datum. Bifogat finns en bild av objektet Sune Bergström, Rikskriminalen. Annika Strömberg. Jag kan lämna en del intressant material som gäller en finanshärva med högt uppsatta regeringstjänstemän. Vilka då? Ja, Per Jonsson och ännu högre upp. Och varför skulle jag vara intresserad av det då? Nej, är du inte intresserad så finns det ju andra. Jo, jag är intresserad. Mm. Har du bil? Ja. En Uno. Någon registreringsnummer? PSY 721. Ropstens busshållplats om exakt en timme. Ja, du hör. Hur går det med Operation Backup? Bra. Vi har en infiltratör i lagets grupp, så vi känner till alla deras mått och steg. De tänker tvinga den här yrkesmördaren att döda Bergström i videobutiken där han bor. Hur då? Genom att Bergström exponerar sig så lite som möjligt. Han tar sin bil till och från jobbet. Han får bara promenera mellan hemmet, stamkrogen och videobutiken. Allt på en radie av 50 meter. I samma rutin varje dag. Det finns barnbussar med videokameror som filmar allt i Bergströms kölvatten. Lägenheten är buggad. Bilen är bombsäkrad. Spanar och prickskyttar är utplacerade mellan 5 på kvällen och tills Bergström åker till polishuset nästa morgon. Det får under inga som helst omständigheter hända Bergström något. Kom ihåg det. Hur är det? Va? Har det hänt något? Nej. Hur så? Du ser ju så jävla orolig ut. Det var ju likadant igår också. Du sitter ju och spanar som en uggla som går på uppåtjack. Du sitter ju inte vid ditt vanliga bord. Men det är klart det har hänt något, det märker väl jag. Läget? Jo, det är lugnt. Vad är Sune? Han gick in på restaurangen. 19.16. Dök hon upp något mer? Vem? Den där journalistbruden som var här för ett par dagar sedan. Alltså, hon... Ja. Men sen är hon som bortblåst. Hon har inte dykt upp här. Vi
måste ni ut i baren ett tag. Jag kommer upp sen. Okej. Då skärper vi oss. Det finns någon här ute som vill knäppa Sune. Trapphuset kom. Trapphuset här, det är lugnt. Taket kom. Taket här, det är grönt, kom. Gården kom. Gården här, allt lugnt, kom. Okej. Han är på väg igenom porten strax. Hemma nu. Det är bra. Klart slut. Det var den sista för idag. Någon som sett något alarmerande? Nej. Okej. Då återgår var och en till sitt så ses vi vid nästa koll. Ja. Tack för ni. Det här fick jag igår. Varför skickar han det till mig? Och med den formuleringen. Varför till mig? Varför litar han inte på dig? Är han hotad på något sätt? Och om han är hotad så måste ni ju skydda honom. Skicka bort honom. Jag ska försöka svara på en fråga i taget. Ja. Sune är hotad. Allvarligt hotad. Han är polis. Och du har levt länge med honom. Och innerst inne så vet du att såna här situationer kan uppstå. Vi måste göra vad vi kan. Såna här situation kan uppstå. Det är Johans pappa du pratar om och du är hans chef. Vad är Sune utsatt för? Vad betyder den där disketten? Någon i den undervärlden har bestämt att Sune ska röjas ur vägen. Och lät en yrkesmördare för att fixa det. Ett kontrakt? Ja. Han har själv beställt kontraktet. Han vill få fast den som mördade Per Jonsson och hans familj. Enda sättet är att locka fram mördaren med ett kontrakt. Och varför just Sune? Ja, han tror att det är hans fel att barnen mördades. Är det det? Nej, men du vet ju hur han Sune är. Du måste stoppa honom. Han tar livet av sig. Han struntar i hur det går. För Johans skull. För min. Annika Strömberg? Mm. Har du hört något från henne? Nej. Hur så? Sune, skippa skitsnacket.
Hon och du, ni har haft era påsar ihop, det är din sak. Hon är jävligt läcker på många sätt, det är inte det. Jag bara undrar hur mycket hon vet som hon inte borde veta. Jag tänkte bara att om hon vet för mycket kan hon ligga jävligt farligt till. Med tanke på vad då? Med tanke på att det har blivit så tyst. Överallt. Inte ett skit i blaskan. Inte ett ord. Ingenting har läckt ut. Det är jävligt märkligt. Eller hur? Nej, hon vet ingenting. Eller i alla fall inte speciellt mycket. Hon spekulerar, gissar. Men du vet ju hur journalister är. Jo, visst. Jag tänkte bara att du nämnde det. Tack. Timmar på det. Ja, men det är väl inte så jävla bråttom, brottan. Det var du alltså. Polis, vad pågår där? Händerna mot vägen. Isär med benen. Raska på. Sysslar ni med här då? Ja, råttan vill jag skulle titta på. Jag skulle bara sälja stiletten till min polare här. Men vi råkar rösa ut här. Stämmer det? Ja, råttan vill jag skulle titta på det, men det... Ja, det är okej. Du kan dra. Fram med ID-kortet. Inga jävla dumheter. Håll det så jag kan se det. Försäkringsbesked. Jan Granlund. Skulle det vara du det? Råttan. Ja. Du och jag kommer att ses igen. Småbur som du. Torskar förr eller senare. Och stiletten den behåller jag. Så du inte hittar på något mer dumt ikväll. Några invändningar? Nej. Jag visste det. Jag visste det. Sule, vi måste snacka. Där är han. Vem? Mördaren. Där är han inte. Vänta här. Nej. Finns på bandet. Jag träffade den där lilla jävla skiten i Gamla stan för 10 år sedan. Hade jag kommit några sekunder senare så hade jag antagligen kunnat arrestera honom för mord. Jag behöll den här stiletten. Fingeravtryck har jag sparat på i 10 år. Jag visste det. Fan. Jag skulle ha sytt in honom direkt. Jävla småbus. Jag kände på mig att han var farlig. Det fanns någonting i hans blick. Skulle det där alltså vara vår mördare?
Men det är svårt att tro. Jag kan mena en byråkrat eller kamrer. Ja, men det var ju det Tjoffa sa. Det var en grå figur. Ja, då, men ändå. Alltså, vi får ju besked om det här om vi kör detta mot avtrycket på leksaksbilen. Thomas, fixa det där. Fan, har du kunnat spara det här i alla år? Jag vet inte. Jag hade på känna att jag skulle stöta på honom förr eller senare. Otroligt. Jag vill att vi blåser av kontraktet på det nu. Ja, det är förfarligt. Mördaren har fått ett ansikte och det räcker. Vad fan är det du säger? Vi vet ju inte ens om det är hans avtryck på leksaksbilen. Ja, men det är förfarligt. Fan, vi kan inte garantera att du överlever. Ja, men det spelar ju ingen roll. Är det han så ska jag ta med fan ta honom. Vi kanske misstar oss. Du kanske inte är modig och självuppoffrande polis. Utan en livsträtt smitare på väg att begå ett snyggt självmord. Du får tro vad fan du vill. Tar vi honom inte på bar gärning så finns det ingenting som binder honom vid mordet på ungarna. De är din egen unge då. Johan och Lena. Är det rättvikt mot dem va? Du riskerar lite. Det är han. Avtrycket stämmer med det på leksaksbilen. Så vilka påtryckningar du är utsatt för, det vet jag inte, men det skiter jag i. Jag tänker ta honom, med eller utan din medverkan. Och så länge jag har kontroll över disketten som finns där ute någonstans så kan ni inte koppla bort mig. Det ska du ta med fan och klart för dig. Och något jävla självmord är det inte tal om. Skriv upp det. Vill du avbryta? Hur ska vi då få tag på den där barnamördaren? Ska han bara få smita? Jag vet inte. Kör de där fingeravtrycken i varenda jävla register som finns. Han ska sättas dit. Men vi vet inte vem han är. Nej, inte ännu. Men så fort vi vet det så tar vi honom. Och överlämnar honom till lagen. Har du bevis som binder honom vid morden då? Då har jag det. Vad då för något? Vill du verkligen veta det? Nej, jag tror inte. Tänkte väl det. Han måste elimineras. Jag förstår. Du butiken, kom. Du butiken här, allt lugnt. Det är bra, var försiktig. Hej. Tjena, Sunne. Allt som vanligt? Ja, det är som vanligt. Inga nya kunder. Lystring alla enheter. Råttan finns i videobutiken. Jag upprepar, råttan finns i videobutiken. Operationen startar nu. Lystring alla enheter. Lystring alla enheter. Radiotystnad från nu.
lämnar videobutiken. Vad fan är det med Sune? Trapphuset kom. Det är lugnt. Gården kom. Det är grönt. Taket. Taket här. Det är okej. Råttan lämnar butiken. Råttan? Jag upprepar. Råttan lämnar butiken. Råttan går österut. Enheterna 16, 11, 19 och 2 hänger på. Han får inte upptäcka det. Vi vet att han har sitt rått på det allt. Okej, du har pratat. Ja. Ring upp Sune. Vad ska jag göra? Han sa ju att han inte såg råttan. Jag tror att han bangar ur. Och det tror du också. Förbannat obehagligt. Vi vet vem råttan är. Var han bor. Så fort han lämnar lägenheten så är Sune förvarnad och kan alltså vara preparerad på ett helt annat sätt än igår. Har vi något alternativ? Blåser vi av så avslöjar ju Sune innehållet på disketten. Jag har diskett. Har han gett den till dig? Ja, han skickade den till Lena. Jag fick den av henne igår. Igår? Ja. Varför blåste du inte av då? Av en jävla massa käll som du inte har med att göra! Jag vill också sätta dit råttan och de där maktmissbrukarna. Nå, är du nöjd nu? Men lugna ner dig. Det var inte meningen att anklaga dig för någonting. Hämta Sune. Men inte ett ord. Jag vill säga det själv. Okej, vad får jag höra? Jo, jag har just fått bekräftat att det går att ta sig osedd in i fastigheten där den här råttan bor. Eller Rolf Ahlgren som han egentligen heter. Utan att lagers folk upptäcker oss? Ja, i källaren på grannfastigheten finns en skyddsrumsdörr som förbinder bägge fastigheterna. Och lager har bara folk utanför fastigheten. Och överlämnandet till lager? Sker här, hos oss. Diskret, med diskett och allt. Okej. Okay. Då sätter vi igång. Lena har inte svikit dig. Tvärtom. Hon handlar alldeles riktigt. Kom ihåg det. Hon vill skydda dig. Och det hoppas jag att du förstår. Ja, det är klart du gör. Jag räknar med den eventualiteten. Jag känner faktiskt Lena. Ja, men vad bra. Då är vi alltså överens. Nej, inte riktigt. Jag har nämligen ordnat en diskett till. Du ljuger. Tror du? Ja, jag kommer i alla fall att gå ner till videobutiken som vanligt. Det skulle kännas bättre om ni också var. Ja, han är utflugen. Nej, det har vi inte. Men förresten är lagets folk också kvar. Vilket tyder på att de också tror att han är kvar. Ja, hur fan skulle han då kunna ta sig förbi? Samma väg som vi kom in. Ja, då är det lika bra att vi blåser av. Okej.
1150 kom. Det är något som inte stämmer här nu. Han borde ju vara här nu. Råttan kan förändra sig. Han har kanske upptäckt oss. Ja. Det var skönt. Sjuan här. Jag tror han är på väg in. Jag upprepar. Han är på väg in. 74-3. Hur i helvete kan du dyka upp här nu? Lystring alla enheter. Skitsamma, då stinkar vi. Operationen börjar nu. Lystring alla enheter. Radiotystan från nu. Stilla var det. Händerna bakom nacken. Hör ni med Sune? Han är träffad! Thomas, kalla på ambulans. Ner med armarna. Försiktigt. Fram med ena armen. Han är inte kvar i landet. Den gossen har kapitalstarka och inflytelserika vänner runt hela jorden. Men vet, kanske han sitter i Paraguay just nu. Känns han? Ja, vi har honom under uppsikt. Det får väl gå ett tag till innan vi... Absolut. Och polisen? Ja, Lager och Bergström skadades ju. Enligt vad jag har hört så är bägge på benen igen. Återstår mördaren.
som tyvärr inte behandlades enligt våra önskemål. Överlever? Enligt de senaste rapporterna från sjukhuset så lär han knappast klara sig länge till. Kan du ta och hämta avdelningssköterskan? Det ser lite oroande ut det här. Snälla du, det är faktiskt bråttom. Kan du gå igen då? Snart. Det här är inte så farligt. Vi kan snart kicka boll igen och hoppa höjdhopp. Tror du inte det? Det tror jag i alla fall. När ska du spela fiol? Måndag, söndag. Stör jag? Nej. Vi ska precis gå. Hur mår du då? Bara bra, tack. Gamla hundar har segt kött, heter det. Kom nu, Johan. Hej då, pappa. Hej då, Johan. Hej då. Hej då. Vi ses. Hej då. Hej då. Varför måste hon dö? Är hon sjuk? Nej, hon är död. Vad är det du pratar om? Annika. Ja, men hon omkom ju i en trafikolycka. Det var hon som knäckte koden. Jag vet ju inte hur mycket hon hann läsa. Hon kanske hann se Börjessons namn. Du, Sune. Locket är på. För gott. Och det gäller dig också. Ja, men råttan då? Han kommer att få sitt. Han dog i morse. Av inre blödningar. Men han hade ju bara... Ja, just det. Det är ju det jag menar. Med Annika. Du... Hade du någon med diskett? Vill du verkligen veta det? Nej. Men regeringen kanske vill det.